ett videoinlägg. Tänkte jag, kan vara lite kul. Det var ett tag sedan jag gjorde. Men nu kommer det. Idag har jag varit i skolan. Som vanligt. Vi hade matteprov. Men det gick faktiskt rätt bra tror jag. Det verkar som det. Sen var jag i stallet. Och jag hade Idas häst Elma faktiskt idag. Så jag mockat och fixat lite. Sen nu kommer jag hem. Så jag har inte gjort så mycket. Fixat lite. Så jag ska snart gå ut och kolla om min kanin är kvar. Han har börjat rymma. Så jag ska försöka fixa det. Och som ni kanske ser så har jag inte plattat håret. För det har jag inte hunnit. Men ja, det är saksamma. Jag kommer lägga ut ett inlägg snart om besovetet tänkte jag. För att det är så mycket tjafs och prat om det just nu. Så att jag tänkte att jag också skulle skriva om det. Och lite vad jag tycker. För att alla säger att det ska vara så farligt och det är så dåligt och det är inget bra. Men jag tror faktiskt inte det är så farligt för att då skulle Sverige förbjudit det för länge sedan. Tror jag. Men jag kommer skriva lite om det och både för- och nackdelar. För jag kan inte säga att jag är varken för eller emot det visst. En så tjus i starka bett, men ja, men det kommer komma. Ja, så jag vet inte riktigt vad mer jag ska göra idag. Jag kan inte vara med Kim för han ligger tyvärr i maginfluensa. Som jag inte vill ha. Får hoppas jag inte får det. Men det vet man aldrig. Men nu har det ändå gått snart. 2 dagar. Eller något, eller en dag eller något. Sen han fick det, jag vet inte. Men vi hoppas att han kryar på sig. Och som sagt, jag har lite svårt att hålla still kameran. Det blir lite sepat. Men sagt samma. Ja, men ni får skriva eller kommentera något vad ni vill se på bloggen. Jag har ju kommit igång igen. Efter att ha varit nedlagt ett tag. Men jag ska försöka bättra mig. Ha det bra.